Är det där mycket som du skriver här? Grubbel har försvunnit? Eller liksom du har kunnat bearbeta nej, mycket? Jag tycker så här att en skogspromenad, en lång skogspromenad, det rensar väldigt bra hjärnan. Ja. Från, och kroppen också, men hjärnan framförallt, att man får syre och man, jag känner att jag, saker man går och hänger upp sig på liksom blir oviktiga när man, ungefär som när du snackar om att springa, jag tror att det är samma känsla. Precis samma. Att men sånt där grubbel kan ju vara som en radiokanal som tjattrar i huvudet, som bara snurrar, sånt där som Mix Megapol fast på speed och galningar som bara ja, men vad fan måste jag göra här, hur skulle jag göra med det? Lång skogspromenad i klar luft så är det bortblåsen. Eller att ta sig den där tiden bara, ja. Inte alltid. Nej, men det är sant. Men väl kommer ut så är det skönt. Det är lätt att bli så här. Nej, inte idag, jag orkar inte det. Det är väl värt de där 2 timmarna när man är ute och spankulerar, tycker jag. Ja, verkligen.